Ena dagen är det strålande sol, andra dagen ser det ut så här. Trevligt va? Välkomna till Alaska. Jajamensan. Här vet det skitigt. Här regnar lite. Här. Behöver inte gå utanför dörren och ta till mig här. Godnatt. Här ligger den lilla grisen och trynar också. Nu ska vi äta frukost. För nu har det slutat regna egentligen. Och det är så här det ser ut. Nu har vi fått en liten egen lastpall här vi kan kliva på. Tills det torkar upp. Ska vi nog ut och bajka lite eftermiddag.